Hur många fick du? Fem. Fan man. Gulle du är här. Ja, men ta bort det där. Inception inte. Nej. Ah, men klara. Boys, vet du hur det De var lite fel. Jag redan tar bort Vertigo. Waiting for the spam. Or sure, you want to be there for one. Okay. B2, vilket lag vill ha? C1, vi tar C1, D, tack. Och så bannar vi upp. In, okej. Okay. Tackar du. Okej. Okay. Sen blir det Milan. Paus. Det måste ta bilder till solen. Det var en social grej. Du flexar lite här. Bild. Vad är det ni ska flexa? Ja, muskler. Blir Loki flimad och vad är det ni ska flexa? Jävlar vilken flimad. Fett länge som vi sätter ner dem bara. Knall på tre, okej? 1, 2, 3, knall! Woo! Så Robin, min vänstra sån här är fullt bevaxad lite ens. Och på något sätt så vet jag vart hon kommer också, fast jag står här. Ja, du vet, det är bara att jag har så otroligt bra reads i spelet. Ja, ja. Det är därför du coachar. Knurk på tre, okej. Okay. 1, 2, 3, knurk! Tänk om det är ett jättekul dåligt. Knurken! Dåligt. De kör antingen A eller B-livs. De här kör de alltid. 100% när de kör på de här två. Så lyssna på de här. De kör på B-livsen, då smakar de window och CV. Och så lägger de bara tre flashar över och hoppar ut fönstret. Den här gör de till varannan. Och varannan så kör de A-livs. Då smakar de topplänk, målar av djungeln och pushar djungeln. Alltså jag är lite skönt, så jag säger att vi kör 4 B-windows. Exakt när vi gjorde det. Exakt samma sak. Ni kommer ihåg på sådana, va? Ja, ja, kör på samma sak. Backside, hoppa, jail, eller vad är det? Du är en professional vlogger. Nu filmar jag din rigga. Oh shit, device man. Is it real device? Oh shit man. Nu har jag på min.
Okej, vi kommer att knivrunda. Vi har koll på pickarna som vi precis skrev om. Just a reminder. Och de här kommer vara så taggade på att ta killarna. De här kommer vara så taggade på att ta rematch. Vi har full fucking fokus. Det får inte vara för mycket cirka. Full fucking fokus. Alltså det är någon mål, det är NBA. Ja, exakt. Så knurk på träning, okej? Okay? Ett, två, tre. Knurk! Knurk! Knurka mig. Vi gick till Mao så får vi inte såhär, vi får inte skocka hand och skrampa hand bara. Så vi bara, vi skippar. Det är så jävla snyggt, fan vad det är. Bra det med. King. Vad kul att vi gjorde exakt som vi gjorde på D-pappet. Och de trodde att vi skulle gå och se dem också. Ja, nej, men vi tränar ju på grund av att vi brackar och har ju dem liksom. Ja, men ni är fortfarande sunna på att gå ut. Vad är det? 2 days ago. Jag tror jag gör man den. Jag sitter med en kamera riktad mot dig. Ja, jag ser det. Är det shit? Hello. Hello guys. 20 minutes to beat all that we're gonna play Gambit. Nolla kvar där. On this map? Ja, nolla. I think so, yeah. Looks like it. Oj, oj, oj. Kolla, kolla. Kolla, nolla. This is very fun map. Looks like it's gonna be ancient. Vad vill du, Robin? Varför har du gjort produktplacering här uppe på hyllan när jag försöker filma? Jag har inte gjort. Du måste filma du taket. Ja, men jag sitter här och filmar Nico. Man sitter här och filmar Nico så bara är det 2 cats. Jag driver Premium Ragazzi quanto costa questo. Pasta, pesto. Jag vet inte vad du säger men. Pasta, pasta, pesto. Jag tror det betyder någonting. Hur mycket kostar du Robin om det skulle bli en möjlighet? Alltså, filma hans Gucci flipflops. Är detta den här her angle, your angle? Hör angel. Nej, filma inte med. Så jag vill inte bli filmad. Jag filmar så mycket. Det står inte i mitt kontrakt att jag ska bli filmad. Alltså, jag filmar så mycket hemma. Så jag vill inte filma när jag är ute. Liksom. Jag filmar så mycket. Vad filmar du hemma? Ja, det vill du inte veta. Det kan du se på min OnlyFans. I'm in love with the coco. Det är ganska kul intervju med Frank i Tour of Dupree. Ni har precis blivit nollade av Spirit. Hon bara, which CIS team impressed you the most in this tournament? Den är fan askul. Jag förlorade det. Ja. Ja, det var den matchen om vi skulle få i semifinalen i kvartfinalen. Och de vann nollade oss. Men blev vi nollade? Nej, det gjorde vi inte. Det blev 16-1 där, förlorade foursome. Det är typ nästan värre. Jag har aldrig torskat en match 16-0. Kommer det hända då det är riktigt fel. Riktigt dryg så här. Jag har blivit någon av Nikolas faktiskt. Kanske Laura säger. Alltså deras overpass är definitivt sämre. Ja, men ta bort OPS. Ta bort OPS. Okej, men vi lyssnar på. Ta bort OPS. Ja, det gör vi det. Ta bort OPS. Alltid lyssna på. Ta bort den. Det gör vi det. Klicka. Jag bara ser missklick. Ja, det tror inte det spelar så stor roll med de här. Men då gör vi så här. Vi kopplar ner den nere, så gör vi snabbträff på... Vi kopplar ner den. Kopplar in den nere. Det är nya, så de la en fet. Det är typ low kick. Så det är 2. King. Och du bara, nej, nej, aldrig. Kör, boys. Alltså, jag sa det precis. De pickade inferno. Fråga de andra. Jag måste bara säga det. Let's go now. Nej, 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 nej. Han skriker högt på små kartor. Heroic torsk, alltså. Jag tar en ny gärna. Nej.
Alltså idag är det på alla de har man ger dem. Ja, ge ingen respekt på dem. Om vi gör som vi gjorde igår, det är inget snabbt. Exakt, CT-gameplan. Alltså våga bara alltså, ut i mitten på flash och döda dem. Alltså. Var inte rädda för att de har mitten. Ut och döda dem. De här är ju fan expektade att vinna varje event. Jag har fan inget att torska på att vara lite överägra mot dem. Liksom. Bara vara alltså, de är ju favoriter. Ja, ja. Alltså säg det Hampus direkt. Och bara, de som åker mitten säger bara, kan de flasha? Och så kör vi bara ut och döda dem. Ja, bara grillspillare alltså. Hello, how are you guys? I'm good, how are you, man? You're fine. Noise. Det får inte bli för avslappnat nu bara för att vi... Killa. Det får inte vara avslappnat nu bara för att vi andra oss. Nej, det var gött seriöst. Ja, jag måste ju ändå nu. Fattar du det, Björn? Knurk! Knurk! Knurk på tre! 1, 2, 3. Knurk! De ska höra det! De ska höra det. Här Robin, du får lägga den någonstans. Tack. Det är så jävla mycket vakt som jag kan peta ut den. Ja, det är samma mil alltså. Det bara gräver innan. Guys, if you are ready, please ready up the game. 12 seconds. Är gamet över, Robin? Jag har kollat TikTok i 2 timmar. Robin! Har du kollat TikTok i 2 timmar? My god, man. Robin, är gamet över? Alltså. One of us! Såg du Dexters tweet? 9 dagar ska han ha magisk stanna på hotellrummet. Till 19. Ja, han fick åka hem. Nej, jag vet. Maggie. Det är ganska sjukt. Som att ni spelade de här kartorna igår. Nej. Ja, det var exakt som vi trodde. King. Wow! Fan, vi torskade 2-1 igår och vi kör samma kartor. Vi är helt jävla dumma. Oh, you just lost 700 dust tools in a row and you keep first picking it. Oh, no. Yeah, but we think it. We're being good on time. And next time. Jag fucking dominerar den här kartan. Nu spelar jag inte den här kartan så mycket. Är det knull på tre eller? Det är knull. Okay. Fucking knull. 1, 2, 3, knull! Ah! Jag skriver... Nej, det är jag tror vi behöver en ny ready man oss. Jag är cursed. Tjena boys. Cursed. Oh ja. Tjena boys, ha det med. Men alltså, gissar de så måste vi ju ta. Alltså grejen är att de kommer aldrig gifta oss sådär. Men alltså, det jag märkte är att alltså, när vi lägger nits på någon så gillar inte de att fighta på någon. Nej. Så kickar han, smokar på månen och sen hoppar han ut på någon och så bara kör han retake. Sen. Stars are tracing the sky like city windows. I watch you reflect in your eyes. Slow dance on the New York City high rise. You and me on top of the world. And I'm feeling